Ja, det har ju nämnts i varenda tal den här dagen i den här salen, SS 12 000. Och jag är säker på att det är så att ni alla vet precis vad det är för någonting. Så vi kanske kan ta en fikapaus istället, eller? Nej. Jag heter Palle Gregensson. Jag var med och grundade Pingpong, ett företag som är en lärplattform som har funnits i alldeles för länge. Nej, det ska jag inte säga så. Men länge, väldigt länge, över 20 år. Och jag skrev första versionen själv. Och jag har jobbat med, nu ska vi se, jag behöver en sån här klick. Där var den. Och jag trycker på den gröna, va? Eller hur? Ja, det blir bra. Och jag har ju då jobbat och sett, haft en kanske tvivelaktiga nöjet, eller i alla fall nöjet att se hur elevregister funkar och hur de integrerar och hur vi integrerar med dem. För vi har integrerat med det mesta i Sverige under den här tiden och det är jag som jobbar väldigt mycket med det. Och jag såg ju då, eller det har mer växt fram liksom, en kunskap om att det finns ett behov. Där kanske så. Det behövs ett behov, eller det finns ett behov av att få någon sorts hjälp och struktur för att få ihop, få ett ekosystem där olika systemen kan samarbeta. Och mer och mer så fick man också insikten att det är inte system det handlar om, det är processer. Så precis som Peyman, som jag vet inte om han är här nu, men han nämnde på förmiddagen att det är väldigt viktigt att se det till processer istället för att se det till system. Se vilka processer kan vi stödja? Och Peyman hade då hittat 25 processer. Och jag tror inte att vi stöder riktigt alla då med 12 000. Men vi ser alla, har sett ett behov och försökt lösa den uppgiften då. Och här är några processer som är väldigt tydliga i en liksom ett ekosystem runt skolan. Så har vi det elevregistret är ju någon slags process där man liksom hanterar själva elevregistret med klasser och så vidare. Man har tjänsteplanering och schemaläggning som man gör under, kanske under våren som en del av processen inför nästa läsår. Och sen under själva tiden när man jobbar då i skolan dagligdags så har man en lärmiljö, man jobbar med omdömen, man jobbar med närvaro. Det finns många andra processer, men det är bara några stycken för att få liksom en bild av vad som behövs. Och som vi ser så ska de här då försöka kopplas ihop och det är pusselbitar. Ibland passar de, ibland passar de inte. Hur kan vi göra det här så att de alltid passar? Det är väl liksom, det är det som är behovet. Sen kommer vi då till det här att det finns en massa läromedel också. De behöver också kopplas på det där. De har inte heller de små duttar som inte alls passar in någonstans riktigt. Och där sitter man idag med Excel-ark med personnummer och allt möjligt skit. Fortfarande. Nu finns det ju finns små guldkorn här som Bengt till exempel ska prata om sen. Men så är det i stor del fortfarande. Så finns sådana enkla, löjliga små saker som att personnummer har vi som en bra identifierare på en elev, tror man. Men då finns det två saker. Dels så tycker vi, nej, vi vill inte skicka personnummer till massa läromedel där ute. Vad ska de med personnummer till? GDPR säger nej. PUL har också sagt nej till det. Det var dumt. Och dessutom så här, personnummer ändras hela tiden. Vi har TF-nummer och så här. TF-nummer kan inte återanvändas. Så vi behöver någonting bättre här. Ett tydligt behov som vi kan lösa med något sorts UBID. Ett universellt unikt ID som bara följer med i överföringen i hela infrastrukturen, hela ekosystemet. Och samma sak med gruppnamn kan också vara sånt där som ligger till grund för att man skickar upp ett gruppnamn. Det är ofta som kodat på något sätt med liksom vilken kurs det är och så vidare. Och så skickar man upp det. Så det här är gruppen liksom som ska gå den här kursen, det här läromedlet. Och sen så blir det en ny betygsperiod för det blir vårtermin istället. Och då får gruppen ett nytt namn och det blir ett nytt ID. Och så måste alla lärare sitta och jobba massor då med att koppla ihop de här eller byta. Så här, för allting, helt plötsligt har eleverna inget läromedel längre. Så gruppnumren ändras. Och även där då har man nu det. Och då är det ju så här att ja, det här har ju leverantörerna insett. Man har börjat införa successivt sådana här ID:n. Men man gör det ju då i sitt eget API ofta och det är nästa problem då att visserligen så har alla tjänster haft API:er för olika saker. Det nämns IMS Enterprise här tidigare som ett sånt. IMS Enterprise är nästan lika gammalt som Pingpong. och det är gravt underspecificerat och inte en standard heller för den delen, men det kan ju kvitta om det har funkat. Men det är så att det är så mycket, man kan parkera en buss i det XML-arket för att det finns så mycket friheter. Och det driver ju kostnaderna när varje leverantör har sitt eget API. Även om API:et i sig är bra så är det inte samma som den andra. Som ISD och TET, som är de två stora elevregistren i Sverige, har olika API:er förstås. För att de har utvecklat dem var för sig. Så måste vi då implementera båda dem. Och sen så finns det en massa andra delar av skolplatsen bland annat, som gör nya och gör sina egna API:er. Och alla tolkar på sitt eget sätt. Och så är det ju, det är inte bra.
Dessutom så, ska vi se, där ja, så ökar komplexiteten väldigt snabbt då, om man säger att det inte bara är en lärplattform, pingpong, som ska implementera, utan alla ska implementera. Så vi sitter då i industrin här, som det kallas då, och branschen då, och försöker liksom, alla de där sträcken ska implementeras. Så det är jäkligt mycket folk som sitter och lägger tid på det. I en bransch där det inte finns speciellt, det finns ingen betalningsvilja för sånt här. Så att man inser ganska snabbt att vi måste sätta oss tillsammans och försöka lösa det här. För att öppna API:er är inte samma sak som en standard. Därför att öppna API:er motverkar ju inte inlåsningen. För det är fortfarande så att nu har vi implementerat det här mot extens, men det går inte att byta ett extens mot något annat, till exempel. Så det är fortfarande dyrt att byta ut alla delar. Så kom ihåg det, att det är... öppna API:er är liksom inte hela den heliga graalen. Och då kan man tycka, men vi har Google. Nej, Google är inte standard. Det är visserligen ett stort, många som har det och så, och det är ett öppet API, men det är inte standard. Microsoft är det inte heller. Apple är det inte heller. Och det är ju SS 12000 då, det är en standard. Då säger ni, ja men vadå standard, spelar ingen roll. Standard, vad är det? Vad är det? Vad är en standard egentligen? Och standarden, många har en idé, eller jag hade någon bild av att det är det där Europallen, eller du har olika regelverk för badrumsbelysning eller stickproppar eller såna här saker. Det är standarden. Ja, okej. Och vem är det som gör det? Ja, det är väl staten som gör det, säger man som svensk då, för man tänker att staten löser allt sånt där åt oss, för det gör... Vi tycker att vi svenskar så tycker vi att staten, det är ingen annan i världen som tycker det, men vi tycker det. Staten löser det här hos, det är skitbra. Men det är ju inte så, utan det är ju faktiskt så att det är i det här fallet, och ofta så är det så att det är CIS som är, CIS är en standardiseringsorgan, eller det är en institut som då erbjuder en sorts plattform eller en arena som är en neutral arena där vi kan träffas inom branschen. Så faktum är att det är vi som gör det. Det är Pingpong, Tieto, IST, Nova, Time Edit. Vi har med oss offentliga spelare som Sambruk, som är en samling av kommuner som gör utvecklingsprojekt. Västerås stad är med. Jag tror Stockholms stad faktiskt också med, men som inte närvarande på några möten, så jag inte skrivit av dem. Men de ger oss en välsignelse i alla fall. De hade bara inga folk. V-klass, som är en konkurrent till Pingpong. Att bara det att Pingpong och V-klass kan sitta vid samma bord och försöka hjälpas åt. Skolverket är med och Internetstiftelsen är med. Men bara det att det finns det här samarbetsforumet där vi kan sitta tillsammans och vi kan lösa de här grundläggande problemen som bara kostar och ingen vill betala för att lösa var för sig. Liksom. Så kan vi ägna oss åt att högre upp i värdekedjan göra bättre verktyg. Så vad är då just SS12 utom omfattningen? Jag pratar väldigt snabbt, för jag tänkte att vi skulle hinna med lite frågor sen, bara så ni vet. Ni undrar varför jag pratar så himla snabbt. Men skolans organisation, och då menar jag liksom grundläggande liksom skolor, skolenheter och den typen av organisation. Elever, lärare, klasser, undervisningsgrupper, ämnen och kurser ingår. Och det pratar vi om att beskriva då. Det är sånt som finns i IMS Enterprise, om ni vet vad det skiter annars. Men det är liksom grundläggande. Liksom, hur hänger, vem är klass för vem? Vem är lärare för vilken klass och i vilka ämnen och sådana saker och varför? Tjänstefördelning ingår också, därför att det ligger till grund för schemaläggnings... För att kunna lägga schema så måste man veta tjänstfördelningen, vilka lärare som ska göra vad. Och för att kunna ta närvaro så måste man veta skolschemat förstås. Och lite grann ett underlägg för omdömen, läroplan. Peyman nämnde, jag tror det var externpassning, eller det var återvändsplanen som han nämnde som en process. Och det är ju också en process som stöds egentligen av... till stor del av de här, framförallt elever och undervisningsgrupper skulle jag säga. Men betyg är en annan process som vi stöder. Studieplan. Där. Och lösningen är det här då. Det ska sitta ihop. Och det ska vara pusselbitar och de ska helst vara utbytbara. Och det enda SS12000 gör, den är inte inne och pillar i hur lärmiljön ska bete sig. Den är bara i och pillar i de här sträcken precis här emellan. Bara liksom kommunikationen mellan systemen. Det är det enda som är viktigt. Och när man har kommit så här långt, då har vi fått en standard. Då är det utbytbart och det är standardiserat. Och vad består det av då egentligen? Det är två delar kan man säga. Det är då en gemensam domänmodell. För överföring, specifikt just överföring. Alltså det är inte, vi är inte inne och pillar. Man måste inte implementera det in i sitt system, bara när man kommunicerar med andra system.
Så en överföringsmodell mellan skolans processer, och det är också en tydlig modell över hur informationen förs ut. Och det är också väldigt viktigt att det är tydligt, att det inte är filer vi skickar, utan det är tydligt. Och det är målsättningen att få glada barn. Det är därför vi gör det här, eller hur? Ja. GDPR ska man alltid prata om. Det här gör det då möjligt att ha mycket bättre kontroll, kort sagt, på vad 17 vi släpper och vilka tjänster som har vilka data om vilka personuppgifter egentligen då. Och det är också lätt att gallra och ta bort. Några applikationer som redan är på gång då. Dels har vi Edin som sitter här och representerar digitala nationella prov. Det finns flera som, där har vi Skolverket också. Nationella prov kommer med säkerhet att använda någon slags S12000 som en del för att då provisionera och få liksom reda på vilka elever som går i vilka klasser, för det är vilka som ska gå proven helt enkelt. Dessutom har Skolverket då en provplattform som ingår i samma verktyg som också kommer använda sig av S12000 på något sätt. En annan implementation är som vi har gjort själva, och det här är inte någon sorts reklam, så det bara kort berättar. Pingpong tillsammans med Time Edit och IST gör liksom, har en lösning färdig för att läsa skolschemat till Pingpong inför närvaro. Och den gör då att du får uppdatering realtid då, istället för varje natt. Jag hoppar över det. Ja. Så finns det en sak till då som jag ska berätta om. Det är dessutom att det finns en implementation till som jag fick reda på idag. Det är att IST har då gjort det för 180 kommuner i Norden. Varav ungefär 40 var i Sverige, tror jag. Där det redan finns. Färdigt. S12000 färdigt. Out of the box. Klart. Så det är ingenting som bara hittar på. Det har ju naturligtvis utnyttjat att de är med i gruppen då som arbetar med det här. Så hur ska ni använda er av S12000? Vad ska ni säga? Jo, ni ska ställa krav på upphandlingar på S12000 version 2. Eller egentligen kommer det heta S12000:2020. Den kommer att... det kommer inte finnas en annan version som är giltig. Den gamla standarden ersätts av den nya. Då. Och det ska ni göra för de här typerna av tjänster. Och resultatet kommer vara då, framförallt som jag vill trycka på, att det kommer spara resurser i hela branschen som kan användas till mycket annat, som vi kan få bättre verktyg. Och när då? Ja, det är spännande. Nu skulle jag ha sagt idag, men det blir på fredag. På fredag kommer den. På fredag kommer en remiss på S12000 ut, och det betyder att alla kan hämta den och kommentera på den under 60 dagar. Därefter så kommer det vara en färdig standard någon månad efter det. Så det här är lösningen, tycker vi, på ett antal problem som jag beskrev i början, på ett antal behov. Och mejla mig, pallet@pingpong.se, om ni vill ha tillgång till remissen så fort som möjligt, så kommer det gå ut ett pressmeddelande på fredag, och då kommer ni, om ni har mejlat mig, få en blänka direkt på då, så ni kan gå hem till henne. Tid för frågor var inte så mycket då som jag hade hoppats, men lite grann i alla fall kanske. Lite grann, ja. Frågor till Palle? Nej, alla var glada. Ja. Jag har en fråga som gäller en utmaning som vi har i vardagen, och det gäller elever eller barn med sekretess. Som våra system kan inte hantera det överhuvudtaget. Då tänker jag på så här, UID, är det ett ID som man kan sätta på en person som är under sekretess för att liksom föra närvaro eller jobba process eller dela med elevens kunskaper? Ja, vi kan... Det finns i S12000 möjlighet att markera att den här personen har sekretessmarkering. Det är också så att vi ska inte skicka över personnummer i onödan, och det behövs inga personnummer alls i de här systemen, mer än att det kan behövas för att det ska tryckas ut på betyg och sådana saker. Men i många verktyg så behövs inte alls. Och då räcker ju att använda just det här UID som är ju ett rent transport-ID. Men det ska vara samma ID i hela ekosystemet i tanken då, så att alla system ska kunna veta vad det är utan att behöva. Men det är också en fin grej med det här. Om du bygger ett verktyg för till exempel åtgärdsprogram och så, och du kanske har sekretessmarkerade elever. Ett åtgärdsverktyg som skrivs behöver inte huvudtaget hålla några personuppgifter alls. De behöver behålla det här UID som bara en lång text, en lång sträng med bokstäver och siffror. Och kan då varje gång via S12000 hämta upp den informationen och presentera den i gränssnittet när man ska arbeta med just den här posten. Och sen slänger man bort allting och bara behåller det ID:t då. Och det är otroligt kraftfullt för just att minska risken för personuppgiftsspridning. Lite blödigt svar, men svar ja. Det är tanken att det ska ersätta personnummer som överförings-ID mellan system eller mellan processer. Fler frågor?
Ja, alltså, vi har lagt väldigt mycket jobb för det här, på det här. Så att jag, tack kom så mycket. Positiv feedback här. Skitbra är det någon som säger där uppe. Ja, det var bra. Det var glasklart. Lyckas jag få igenom det här, eller är det bara, står ni som, sitter ni som fågelholkar allihopa? Jag tänker så här också, att om det dyker upp frågor efterhand här nu, så vet ni ju vad man kan mejla Palle. Och frågorna, eller själva presentationen finns, kommer att laddas upp på skolfederation.se. Och där finns alla presentationer, både från förmiddagen och resten av dagen. Om ni behöver gå in och ta en liten extra koll på vad som har sagts. Yes. Och jag finns här i eftermiddagen om det är någon som hugger mig, om ni vill fråga någonting. För det kan vara att det är jobbigt att ställa komplicerade frågor i plenum. Så här. Ja. Stort tack, Palle. Oh.